Mai avem între palinche și brută să ai lor. N-am arăt, mă gândre, ce ec. Ce ec te n-a vorbit, mă gândre, pe noapte mâine. Te n-ai tatuavri, ha? N-ai tatuavri. N-ai mă sirmă? Deci? N-ai sirmă? Te vreau avlu să sirmă, nu știi care-s gără. Muri și ucea gără aprile în două. Mă n-am iertămâs rămale. Că pe nav, n-ai cam și a că n-a dic si că l-am tâmâne. N-ai? S-o desi Andrei. Bișta șov. Avem mai Andrei, mai Andrei. Sfaturi si pe bani de căial. Că sim mami, pașcrea te idei sim, rom panglo. Ha? Delin, aga nu s-a sina. Kaj man är så flutis man så vill att det var ju navsa så på nava bra var vi flyttar lite en stad du och jag. Och bor ihop med tuggen i sidan till Jovlange Simas. Ha? Ha? Jag kan ha kärdanchi såna här så stå till grann för antunchi det penis och chachimos sarsas och chachimos. Ha? Jag har navt i du kavel tyg dig. Nadara! Hina, psykisk kärdlan hina för sårad kärdlan. För jag räcker det så att jag kan jag vill inte säga någon namn på kyrkogården. För du pratar ju skit om en annan tjej som du också fast vid. Och när inte hon omgås med dig, då ringer du till mig och gör panik och kramp. Och jag kan inte. Vem skriver det? Shavol och Vodim. Jag kan inte. Jag kan inte gilla bort. Chalem Romoy, gilla bort. Så, lämnas bort och pörsing. Men nej. Men nej med pörsing. Kanske nej. Slaggar nej. Kanske nej man är barn. Kanske. Kanske nej man. Det kärs. Kanske. Kanske nej. Jag kan inte kärta. Nej man kanske skit eller rocha. Gara kamen. Dick. Han har stid inte gara var så. Nej var så. Det kärs, nej! Nej, man speciellt stat då, men pars gratis i man här bor i sin. Man kan aldrig känna det. Ta mig på sjöngen det. Måste ta mig på ryggen av ditt kjol också. Man har gjort det med oss, men det är ju skit. Jag måste ha till större namn som är på garojungan och sett. Han är man och slik, jag ger inte han helt vård på måndag. Läsa på nav i alla fall. Förlåt mina flickor. Men Mosa. Det är en man. Som simma huvudvärk. Samma bara huvudvärk i flera dagar. Det är en man går och stråk. Stationen är rätt. Han är lindrig. Lammäck stråk. Att det är med rampen sardenska sjukhus. Hon är länge mami i Kina. Alla que sista vorba saskaring mande de penel de la sama de la mesama la que no potos e jones. De lel man garo strok är rätt. Na patrin kolke na pachov är rätt de lel smange. För gare så du kada ma kuru flera dagar. De lel ma garo strok hajte mer av sarlate. De chuchavava jek vorba so penav. Lasma, junga logindo. Dick så keram. Gata skiange skit skajla. Dick. Så grisas. Inga problem. Det är chuchababa. Händer det många bajo? Dosta länge. Dosta länge. Det skiljs i. Så många än mig. Se var vi mig. Så många inte har kunnat mig. Sass var så kan vi stå den. Vad är var så? Ha? Det skiljer sig av dig. Inte ha vi skit själv. Ha? Hallå? Ramon var så tjeggi. Kan man stilla sin namn? Nå. Ha? På den skolan och trean. Eller är detta den nya trenden?